Continue. Ska vi se. Field 2. 421. 211. Okej, det är field 2 som, är den senaste saven. Var är vi någonstans? Arbor. Paviljon. Level 13. Se om man kan komma ihåg hur man spelade detta nu då. X får vi upp menyn på. A. Select, ja just det, inventory, energy. Hur ser våran energy ut? Vi har använt all energy. Ska vi se. Attack, Elbi, shot, burning arm. Okej, de blir blåa. Skillsen blir blåa när man inte har tillräckligt med energi för att använda dem, tror jag. Så burning arm kräver 4 röda i alla fall. Vad behöver den mer? Inga gula. Inga gröna. Inga blå. Jo. Den kräver minus 2 negativa blå. Och våran vän Leonardo har bara attack hittills. Vad har vi för prylar? Leonardo har Grimoire 1. Han behöver lära sig den. Grimoire 2. Nu ska vi se. Shot. Han behöver en till röd för att kunna lära sig den. Gul kan vi ta bort. Gul, och så sa vi att vi ska ha en till röd. Varför inte ta bort den helt? Så, nej. Aha, max. Han har max 3 på röd. Ja, men det räcker. Confirm. Jag tror att det räcker att han har dem i sin inventory nu. Så kommer han så småningom lära sig dem. När vi hamnar i fighter. Hur mycket guld har vi? 850. Jag tror att vi har den bästa utrustningen vi kan ha just nu. Har du några items som du kan sälja eller slänga? Reincarnation flower. Och en Royal by Berry. Recovers life points. Kan ju vara bra att ha.
Ja, just det, bag har vi också. Vi kan sticka till affären och sälja det där. Bara se om det fanns någonting mer här. Shiny pebble. If you bring me lots of them, I'll give you something nice. Good luck. All right. You are going on a trip with Leonardo? Be careful. Lovely weather outside. Har du något nytt att säga? Nej. Till affären, sen ska vi till tågstationen. Finns det någonting här förresten? Jajamän. Be very careful on your journey from here on. I have a feeling that something bad is going to happen. I hear that besides him, there are several other generals. Apparently, there is a lot of gold to be found in Pioneer Town, right on the other side of this island. Har ni något spännande i affären? Welcome, welcome. Bin ska vi gå in på. Ja, just det, vi säljer allt i bin. Sold for 50 gold. All right. Sell. Thank you.
kostar en sån här Wings of Myrelia? 110 guld. Massa scrolls. Okej, man kan köpa en grimoire. Zone scroll. Enables you to use Tetra Zone. Det vet vi inte vad det är för något. Weapons. Här har vi redan de bästa. Clothes. Inget spännande här. Shoes. Nope. Other. Kom ut på världskartan. Spanar vi in här. Här har vi inte varit. Oj. This way to the train station. What's the matter, doctor? Där har vi Lukas. Can't it wait? Town. They say that a long time ago you actually could get gold from the golden desert next to Pioneer Town. Okay. This is our passionate journey of burning love. Okay. I didn't really say that. All passengers for this service, please board the train quickly. Det hoppar väl ombord. You can't travel without items. Någonting att sälja då. Items. Inget spännande. Thorn whip har vi redan. Samma som innan. Agility ring har vi också redan. Okej. Don't you think the train's shaking just a bit too much? Mm.
Weird Girl. Alright. Jag antar att vi fortsätter. Kan man hoppa upp här? Speed Source. Inventory. Item box. Speed Source. Increases Dexterity. Då kommer vi upp i Dexterity 30. Plus 10. Dexterity 30. Fortsätt väl. Nu har någon liten last. Stamina source. Nej. Increases life points. Life points 52. Vi är väl uppe på 54. Det är loket. Ingen hemma. Eller? Det kan inte finnas något här. Field. Yes. Vi sticker väl tillbaka. Här fanns inte så mycket. Här är ingenting, va? Nej. Kan man... Nej. When on earth did you get on?
Finns det något roligt i den här kistan då? Mig. Vad heter det? Mightade. Vad är det för något? Itembox. Raises one ally's strength. Är det en item? Raises one ally's strength. Ökar den det permanent eller är det någonting vi ska använda under en fight? Vi kan ju testa det ganska lätt. Mightade. Use. Okej, okay. Item for use in battle only. Så vi kan göra någon av våra allierade lite starkare under en fight. About that reincarnation flower we picked. Who are you going to use it on? Bra fråga. You said it could bring back the dead. However, what if... there were a way to bring back the dead. Do you believe in fate? I think the time to get an answer has finally come. Vad händer? Something's wrong. It's accelerating too much. There is no way this train should be able to go so fast.
Right. Jag är strax tillbaka. Med det här tåget nu då. These locomotives simply are the most terrifying contraptions. The little girl who was there a moment ago went off towards the front of... Okej, okay. Hon sprang fram i tåget. Little girl walked off towards the front. Fiender här då. Six turns. Four victory. Defeat all enemies. Ally makes it to goal. Okej. Okay. Vad har vi för något här då? Det där vet vi inte vad det är för någonting. Ser ut att vara någon slags zombie. What if... Vi får se, vad hade vi för räckvidd på... Shot, no targets in range. Kan jag kasta en sån... Raises one ally's strength. Vad gjorde strength för någonting? Det gjorde så att vi slog hårdare, va? Strength. Determine the damage of attacks. Kanske ska... Vi testar den. Vi testar den på dig själv.
strength plus 6. Undrar om man kan stacka dem. Fem är kvar. Kan du... Vi ser hur det funkar. Vänta nu. Så. Så. Du kan inte göra någonting. Attack kan du göra. Kan flytta det ganska långt i och för sig. Vi kanske ska stå kvar här så vi inte får någon backattack på oss, eller? Skulle kunna... Du har fem kvar. Move. Vad sägs om... dit? Du ställer dig... Aj! Bakom. Du. Okej, du får chargea fram då. Concentrate your attacks on the skeletons. Bra att du säger det nu när vi har sprungit fram. Så kanske. End turn. Du flyttar fram. Ska vi göra en backattack på honom förresten? Nej, vi attackerar från sidan. Undrar om high ground ger oss fördel. Leonardo levelar upp. Nej, nu glömde jag vad vi skulle levela för någonting på honom. Du har två negativa gröna redan. Du har fyra blå. En till röd kanske. En till röd. Kan du göra något mer? Nej. Vi ser fem. Borde vi kunna göra så här? Dit va? Och en shot. Skickar vi fram Gulliver.
Kanske bäst att ställa honom där. Vakta flanken. Den gjorde ju mycket skada. Eureka! Yes! Leonardo lärde sig shot, tror jag. Jajamän. En till attack. Du hugger. Level up. Vad ska vi satsa på här då? Grön minus 3. Minus 4 menar jag. Då har Leonardo också en shot. Vad är det mer du ska lära dig? Du ska lära dig Elbai. För att lära dig den så måste du ha fyra blå. Och det har du. All right. We can break through here, we can get to the engine room. 6 turns. Så, vad är det här för? De har vi stött på tidigare. Men vad är det här? Ingen aning om hur starka de är. Kan vi plocka bort Bat först? Försöker med det. Då slipper vi ha den flygande där. Saknades 5. Lärde sig Myra någonting nytt. Yes. Windy Shoe. Okej.
det är också en buff skill. Raise one ally's dexterity. Så vi har raise dexterity och raise strength. Vad gör dexterity? Ska vi se. Dexterity determine damage reduced. All right. Men vi tar en till shot. Och en till shot. Kan vi se hur stark den är nu? 47. 80. De är inte så starka. Och det är också shot. No targets in range. Inte så stark som jag hade hoppats att den skulle vara. Vad ska du göra då? Du ställer dig där. Det är det enda stället vi kan få en backattack på oss. De gjorde ingenting. Skumt. Då springer vi fram. Nej, vi kan inte röra oss. Så kanske. Ja, det är inte doktorn som skjuter iväg missilen. Det är hans robot. Coolt. Vi kan fram dig också. Ja, det verkar faktiskt som att man lär sig magier. Jag tror att det räcker att man har tillräckligt med energi. Och att man möter vissa typer av fiender så har man chansen att lära sig nya magier. Men man kanske har ännu större chans att lära sig dem om man har en bok. Eller en sån där grimoire. Jag är inte helt hundra på hur det funkar. Men ja, vi har lärt oss magier utan att ha någon grimoire. Eller ny skill. Shot. Kanske ska... Nej, vi shotar. Level up. Kan gå på negativ röd. Vi kör en vanlig attack.
Vad som var du 12 då? Monsters. They just keep coming. Gulliver, hold them back. Leave it to me. Beep. Okay. Leave it to me and hurry up. Jo, men jag gillar battlesystemet. Jag var lite orolig för att det skulle vara komplicerat, men det flyter på ganska bra faktiskt. Och det är väldigt skönt att slippa hila. I det här spelet så får man ju tillbaka sin life points eller HP efter varje fight, så man slipper hålla på och samla på sig en massa potions. Så det är väldigt skönt faktiskt. Chased me away, beep. Clunk, beep. En robot. A trap. Conditions for defeat. 7 turns elapse. Okej. Okay. 7 turns. Mer robotar. That's limits. That voice. Could it be? Are you limits? How do you know my name? De känner tydligen varandra. Master Beep. Why do you
Why do you about know me? Arg. Anyway, we'd better stop this train first. Okay. Det ser ut som att han kan flyga. Vad händer om vi gör... Du kör en shot. En shot till. Och du... vänder dig om och helar dig själv. End turn. Kör vi vanliga attacker. You call Golden Boy back there master. I thought Dr. Leonardo was supposed to be your master. I'm not. Vem är den där mystiska Limits? A strange golden man hypnotized me. This weird machine was installed in the engine room. Right. Någon mystisk maskin.
there was also this. Limits note. By means of train acceleration. Time experiment. Är det tillbaka till framtiden där kanske? Time experiment by means of train acceleration. Stop train, install device, reach max acceleration, begin transfer. Emergency stop procedure, pull lever and press button. En tidsmaskin. Stop the train. Yahoo! Är det Leon? Så det verkar som att vi har åkt tillbaka i tiden. Eller så kanske den här stan ser ut så. There is something odd about the town. Inget nytt att sälja där, va? Nej.
samma som innan. Gold dust. Can be sold for 200 gil. Vi spanar väl in det här då. What happened to these people? Cause of death seems to be poison. Grimoire 5. Elby Zone. Det måste vara en healing zone. Man kan hela flera på samma gång, gissar jag på. Tre blåa, tre negativ tre, eller tre negativa gröna och tre negativa gula. Vi ger den till dig. Du har redan lärt dig Windy Shoe, då kan vi ge den till Leonardo. Aquazone har vi inte lärt oss ännu. Tre blåa. Vi behöver tre negativa gula också då. Har vi det? Det har vi inte. Vi har inga negativa gula. Då är det det vi ska satsa på härnäst. Bottom of the forest. Olga Town. Pioneer Town. It's full of booze. I wonder if I can drink it. Thank you.
goddess has come for me too. Final request. I wanted to see my granddaughter just one more time. Granddaughter? Her name's Ceres. Anything. Please give this to Ceres. Grandmother's memento. Den ska vi ge till Ceres. Hon är säkert borta vid tåget. Den här roboten, Limits. Skriver upp hans namn också. Han lär vi ju stöta på senare. She's dead. Oops. Inte gå in där. Vi gör så här. Heter någon av er Ceres? Empty bucket. It's locked. A shiny pebble. Holding a black feather. Should I take it? A mysterious black feather. Oh.
Leon. I did it. Har Leon förgiftat hela stan? They all lived in this town. Until I just swept them away. Okay. 5 turns. Kolla om där, 27. 64. Leonardo. Attack. Attack. Eller shot. Ouch. Vilket håll? 23. Shot. Hela lite. Skills. Nej. Move. Okay.
Där var ju också en zombie. Shot. End turn. Leave me alone. Whoa, it's full of booze. A tip someone left behind. Barclay will come and bite you. It's time for me to go. Woof, woof. Thank you.
That's what you said in my dream. Why do you know about my dreams? Mystiskt. She went down those stairs. Sa vi nu, vilken skulle vi öka på? Röd? Nej. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Jag tror att det var gul, va? Jag sätter den på gul. Lärde sig något. Vad var det för en skill? Tetrazone. Verkar som den lyfte upp fienderna och kastade ner dem i marken. Räcker din shot? Nej, det gör den inte. Kan man stänga in honom där? Det måste man kunna göra. Eller ja, kanske inte. Vi testar. Man borde ju kunna gå på tunnorna, men... Testa den igen. Ah, vänta lite nu. Jag råkar inte använda den på mina egna, va? Nej.
Kan vi gå neråt där? Så bara kolla om det fanns någonting här uppe. Whoops. Jag vet inte vad han ska få för någonting. Grön kanske? Ingenting här. Habalran powder. Ner i underjorden. What? Not sure what's going on, but the Emerald of Light suddenly reacted to something. En ny karaktär. Dorothy. Got it from Dorothy. Like it wants to go back to Dorothy or something.
Grimoire 4. Eller nej. 5? 6? Grimoire PI. Vi slänger någonting då. Vi slänger en berry. Earth Shield. Inget annat här. Mystiskt ställe. Vi måste skydda Emilina. Flytta fram. Kan du göra någonting? Nej, du kan bara flytta dig. Kan du ställa dig? Oops. Vad kan du göra? Du kan attackera. Vi ser, då gör vi så. Nej. Ouch.
det här borde vi klara. Två stycken shots kanske. Okej, det där hjälpte inte. Men nu dör han ändå. Level up. Då har vi tre, eller då har vi minus tre på gul. This is all very strange. I don't know what's going on, but there's something fishy happening. Doctor's house. Do you give this to Dorothy?
Ruby of Light. Sälja. Eller köpa. En till agility ring. Dexterity 10. Varför inte? Bara se så vi kan... Så vi har plats att bära den också. Alltså, Grimoire 1 kan vi nog sälja nu. Elbai. Nej, du ska ju lära dig Elbai. Till då. Men vi köper en agility ring. Doktorns hus. Kan kolla tågstationen också igen. The service will be suspended for a short while. Dr. Leonardo's house. Home sweet home. Danger, danger, doctor. There is a massive thermal reaction.
Parasite. I am Parasite, the general of Hellfire. Just want you to die. Okay, defeat all enemies except Parasite. Gör en battle save här då. Så. Där har vi också en sån här eldorm, eller vad det nu kan vara. Här kan vi ta oss upp. Frågan är om han ska gå på reträtt här lite grann. Nej, du får... shotta. Vad tål de? 30, 50... Kan du öka hans dexterity? Du får börja ta dig uppåt här. Doktorn kommer ju få stryk där. Fast vi kommer hinna döda en utav dem. Vi börjar med att göra så här. Elbai. Tål du lite mer i alla fall.
shot. Du kommer att... Du kan döda den, kan du göra. Och så kan du positionera dig så istället. Kan du använda en sån där item? Shot scroll. Enables you to use shot once. Kan man använda en sån med en balance point? Vi testar. Jajamän. Ser det ut här nu då? 26 50 34 Attack. Flyttar upp. Se om du kan störa honom där uppe kanske. Vad kan du göra mer? Du kan göra en healing. Eller du kan skjuta den. Jag trodde inte den nådde sånt. Knew it would come to this. That's enough parasites. Okej, de känner varandra tydligen. Our target isn't here. Murder is not our objective. Enough. These are orders straight from Pope. Pope Aureales himself. Självaste påven. The next time I see you, you are dead.
Topaz of Light. Dream. Vi har ju en reincarnation flower. Black feather. Recovers LP. Dr. Leonardo, I presume. Ytterligare en karaktär som vi får döpa. Men vi kör på Star. Looks like there is something important behind this. Ner i doktorns labb. Som jag har lite för mycket prylar på oss här nu. Den ska vi fortfarande ge till någon. Ska ge den till Ceres. Den kan vi slänga.
Shield Scroll. Elena. Jaha, hans dator heter Elena. Welcome back, Leonardo. Soon I'll be able to get you out of there. What? All right. Earth Shield. Jag vet inte vad den gör för någonting riktigt, den här Earth Shield. Men vi trashar den. Grimoire 7. Fyra röda minus tre blå. Vad heter den? Burning Arm. Har vi inte den redan? Den har vi lärt oss. Jag tror att det var den vi lärde oss. What are you traveling for? I'm looking for my dream self. I see. Reason for journey. One reason is because of what happened to my body. I'm different from other people. I'm looking for some kind of clue to return myself to normal. And I'm searching for someone. Marion.
Star. My body is different from a normal human's. I cannot die. Dear Dr. Leonardo, we humbly request you consider announcing your candidacy for Town Major. Olga Town Committee. What kind of books are there? So even if you find this Marion you are searching for, she would be an old woman by now. That's true. I just want to make sure that she's alive and okay. That's called a photograph. It takes a living image and makes it into a picture. That's amazing. Elena? He is the reason I went searching for the reincarnation. Who's the blue-haired man? That's me. We have.
auto-recuperative cells. Ah, limits. Letter for you. Like these are two parts of the same letter. My dear friend Leonardo, if my experiment succeeds, I'll be able to cure Elena's illness. I have ordered Gulliver to go to you should I fail. Please see this, my last request. Take Elena to the Waterfall of Wishes near the Northern Ice Ridge. Det här har vi redan sett, tror jag. I en dröm. Blue is the water, and flowing water is the proof of the Guardian. The light of the sapphires is the truth of time. I put my faith in science, not gods. Waterfall of Wishes. To the Waterfall of Wishes. Start. Join the party. Star. Vad har Star för någonting? Bara attack. Men han har en poison nail. Brass knuckles. Hm.
annat här. De pratade om att det fanns en bit av brevet någonstans. Ja. Ah. Part of the letter from Limits. Bag kanske. Limits letter 2. Change. I hear there is a story that the angel of the waterfall will grant wishes. Dr. Leonardo. Elena. Kan vi stiga tillbaka dit? Kan vi? Jag tänkte att vi sticker hit och lämnar en shiny pebble. Ska vi se. Give. Eller vänta lite nu. Är det inte henne vi ska... Nej, det är inte henne vi ska ge dem till. Those who died in Pioneer Town are sleeping in the Waterfall of Wishes.
se, bin. Cell. Irene's got out. Where did she go? Hon har gått ut någonstans. Vi nöjer oss här. Jag har gjort lite framsteg. Tagit oss en bra bit framåt. Nästa gång ska vi till det där vattenfallstället. Se vart vi hamnar någonstans. Fortsätter kanske en bit imorgon. Får se. Men nu tar vi avslutar. Ha det gott.